Åh, äntligen är våren här! Ja, våren är inte så härlig för alla. Vi ska träffa Tova som har det ganska jobbigt på våren på grund av hennes pollenallergi. Det kliar ögonen och näsan. Och så kan det också pipa i lungorna. Jag är lite allergisk mot alla pollen kan man säga. Fast mest mot björk. De olika pollentyperna finns i luften olika tider på året. Björken, som Tova är mest allergisk mot, finns i luften som mest i mitten av april till slutet av maj här i Sollentuna där Tova bor. Innan Tova visste att hon var allergisk mot pollen så blev det så allvarligt att hon fick åka in till sjukhuset. För 2 år sedan så behövde jag åka in till akuten för jag blev så blå om läpparna. Jag blev kall, jag fick dåligt med syre, det pipte i lungorna. Som tur var gick det bra och Tova fick hjälp, men hennes luftvägar kan ändå bli slämmiga och irriterade när hon andas in pollen. För att det inte ska bli så allvarligt igen får Tova ta en del mediciner. Jag skakar, slår på armen och klickar till här uppe och suger in här lite mera. Den hjälper lite mer, den ska använda när björken har kommit. De här ögondropparna tar jag om jag gosar lite för mycket med min katt. Han är väldigt mycket ute på kvällarna och då kan han släpa in pollen. För då kan det komma in i ögonen, då kan det börja klia. Och då kan det fastna och då behöver jag ta väldigt mycket tabletter. När allergin blir som värst, alltså lite senare i april, så kan Tova inte vara med och göra vissa saker. Jag får ibland inte vara ute på rasterna när björken har slått in. Det är lite tråkigt att vara inne. Jag vill ju helst vara ute, det är roligt att vara ute. För att slippa den värsta pollentiden så har Tova och hennes familj tidigare år testat att åka uppåt i landet till Leksand under några veckor i april. Det gör de för att pollenhalterna i luften kan vara olika i Sollentuna jämfört med Leksand då. Och då tycker Tova att det har känts bättre med allergin. Men när det börjar komma där, då åker det bort till Sollentuna. I år så kommer Tova inte åka till Leksand på grund av skolan, men hon kan fortfarande vara ute just nu för att det inte är så mycket björkpollen i luften än. Pollen finns det ju fortfarande, men inte så jättemycket, så då kan jag passa på att vara lite mer ute. De här symptomen som du har med din pollenallergi är ju väldigt lika coronasymptomen. Känner du liksom orolig över det? Hur känner du? Om jag kanske kommer till skolan och har lite för mycket allergier och lite snuva och så, då kan ju mina lärare tro att jag är sjuk, för så får man ju säga att det är allergin.